vi titta på lite praktiska bitar hur det går till när man fördelar kvarlåtenskapen, alltså hur man, när man fördelar arvet efter någon som har gått bort. Vi har ju tittat på arvsordningen, alltså i vilken ordning som olika inblandade har rätt att ta arv, och nu tittar vi på de mer praktiska bitarna kring hur det går till. Och dödsbo, boutredning, bouppteckning och bodelning är begrepp som vi tittar på här i denna sliden. Och konstatera att när någon avlider så uppstår ett dödsbo. Och dödsboet, det är då den samlade benämningen på den avlidnes kvarlåtenskap. Alltså på egendomen och allting som finns i den avlidnes kvarlåtenskap. Alltså. Och när man sen ska då fördela den här kvarlåtenskapen så gör man en bouppteckning där man antecknar, man registrerar det som finns, alltså kvarlåtenskapen, definierar vad kvarlåtenskapen är. Det här är en del i det som kallas för boutredning. Och då värderar man kvarlåtenskapen enligt ett marknadsvärde och antecknas. Så alla tillgångar och skulder då inkluderas här. Och, så ser man till så att det här, anledningen till att man värderar det är ju för att man ska kunna göra en rättvis fördelning sen utav kvarlåtenskapen. Och samtliga dödsbodelägare och efterarvingar kallas till den här bouppteckningen. Ingen närvaroplikt. Utan man kan ta arv i alla fall, men man har rätt att bli kallad till den. Och bouppteckning görs senast 3 månader efter dödsfallet. Bouppteckningen, alltså som en del i boutredningen, kan vid oenighet göras av boutredningsman utsedd av tingsrätten. Då börjar man alltså blanda in juridiken här ännu mer, eller då här hamnar vi lite om det finns, kanske om det uppstår tvister under tiden. Och tyvärr så händer det ibland. Givetvis, här finns intressenter av olika slag. Man kanske vill ha en så stor del som möjligt själv utav kakan här och dela med sig av så lite som möjligt, och då kan det uppstå tvister, tyvärr. Risken kan man tänka sig är större ju mer det finns i dödsboet, men det är inget jag har någon statistik på, men det är klart att då blir incitamentet eller anledningen större kanske att tvista om det är mycket det rör sig om här. Boutredningen avslutas med att dödsboet upplöses genom att kvarlåtenskapen fördelas mellan arvingarna. Ja, sen är man liksom färdig med den här processen när man har fördelat ut på ett rättvist sätt enligt arvsordningen, enligt alltså bestämmelserna som vi tittade på alldeles nyss då i andra och tredje kapitlet, framförallt ärvdabalken. Och om den avliden vid dödsfallet var gift, alltså var i ett äktenskap, så ska en bodelning först göras. Det här pratade vi lite om alldeles nyss i det här avsnittet om arvsordningen. Och bodelning har vi ju stött på tidigare, eller kommer ni stöta på senare beroende på hur ni läser den här kursen. Men det har ju att göra med man gör en bodelning även när man separerar. Alltså se att man bor tillsammans och har ett gemensamt bo, och så separerar man. Då gör man också en bodelning. Och en bodelning gör man alltså även när ett äktenskap upplöses genom att den ena parten avlider. Och detta är ju för att man ska skilja då den efterlevandes kvarlåtenskap från den avlidnes kvarlåtenskap, eller förlåt, man ska skilja den avlidnes kvarlåtenskap från den efterlevandes egendom. För den efterlevandes egendom ska ju inte alls finnas med i den här arvsdelningen. För den, under ett äktenskap så äger ju varje make sin egen egendom, kan man ju säga, och detta aktualiseras ju när man delar boet. Då ska ju den maken då finnas, eller få ha kvar sin egendom, sin del utav boet. Så det är bara den avlidnes
del eller lott i boet som ingår i bouppteckningen och som alltså ska arvs eller fördelas enligt bestämmelserna i ärvdabalken. För den efterlevande maken har alltså företrädesrätt, som vi tittade på alldeles nyss. Efterlevande maken finns inte med i arvsordningen som definieras i andra kapitlet ärvdabalken, utan fanns ju där i tredje kapitlet ärvdabalken, men där definierades ju faktiskt att den efterlevande maken har rätt att ha kvar egendomen. Och syftet med detta kanske jag inte sa, men syftet med det är ju att man inte vill splitta boet liksom. Man vill inte tvinga efterlevande maken att sälja hus exempelvis eller så, utan man ska ha rätt möjlighet i alla fall att bo kvar. Skulle arvet fördelas, eller skulle efterlevande maken inte ha rätt att eller inte ha någon företrädesrätt på arvet, då skulle ju arvet fördelas direkt ner i enligt arvsordningen, och säga att barnen då skulle få sin del på en gång. Då skulle ju de kunna tvångssälja huset, för att då skulle de ju äga hälften av huset i så fall kanske. Så att syftet med att efterlevande maka har företrädesrätt är att man inte vill splitta boet på det sättet. Undantag om särkullebarn finns, som jag sa, alltså särkullebarn, om den avlidna har barn sedan tidigare förhållande, så ärver de sin del direkt. Övriga arvtagare ärver genom det som kallas efterarv när den efterlevande maken avlider sen. Det var lite praktiska bitar och lite begreppsdefinitioner här. Vi ska exemplifiera i nästa slide hur det går till.